När någon skadar sig på jobbet så brukar vi alltid sätta oss ner och analysera vad var det som hände. Att vi lär oss, vad kan vi göra för att det här inte ska hända igen? Byggena är ju en rörlig arbetsplats, så där måste vi tänka mycket mer extra på säkerheten. På ett sjukhus eller på, kanske på en skola så är riskerna ungefär ganska lika under användandet av byggnader. Men så här så rör det sig och det blir nya risker ganska ofta. Så vi måste nog vara mer med i matchen. För att våra mål, eller mitt mål, är att alla ska komma hem härifrån helt skinnade. Komma hem till sina familjer. Man ska vara säker på arbetet. För att förstå att ett beteende kan vara ett problem behöver man ju själv då uppleva att det jag gör kan faktiskt vara farligt. Och sen därifrån får jag ju finna min motivation till att förändra mitt beteende. Vi jobbar ju väldigt mycket med olika informationssatsningar. Vi har massa bra statistik och det finns ju också en mängd lagkrav som reglerar vad man kan och inte kan göra. Och det är ju superbra för att öka förståelsen, men det kommer ju inte i sig att leda till att du minskar ditt riskbeteende. Där måste du till något annat. Många gånger så tittar vi på ritningar i 2D. Vi ser säkerhetsintroduktioner på papper. Vi når nog inte hela vägen fram alltid. Anledningen är ju allra oftast att det är ingenting som handlar om mig. De absolut flesta beslut som vi fattar på en dag bygger på känsla. Många riskmoment är man ju säkert inte ens medveten om. Och det är där vi kan hjälpa till genom VR att simulera de här riskerna. Så att man blir medveten om dem. För då kommer de helt enkelt sitta på ett annat sätt. Virtual reality är ju ett medium som skapar känsla hos användaren. Man ser inte det som någonting man har sett eller hört eller bevittnat från avstånd, utan det är egentligen någonting användaren upplever. De känslorna är så pass starka att det leder till en beteendeförändring. Får vi det 3D och man får uppleva vissa saker, så tror jag att det ger ett mer eftertryck när vi försöker påvisa viktiga saker inom säkerhet. Det är väl det bästa sättet just nu i alla fall som vi har, att utsätta dem för en fara utan att de faktiskt är i fara. Och då är ju VR ett bra alternativ, för då kan vi göra den här och skapa den här aha-upplevelsen i kontrollerad form. Vi och Skanska har ju ett nära samarbete i det här projektet där de bidrar med sin kunskap inom beteendeförändring och byggbranschen. Och vi bidrar med VR och ett kreativt perspektiv på det hela. Och när man slår ihop de här så kan man faktiskt skapa magi i en säkerhetsträning. Och det tror man inte riktigt, men det går. Det är väl det som jag personligen brinner för i det här projektet. En möjlighet att faktiskt ta bort alla sådana risker. Det ska inte kunna hända på grund av jobbet. Du ska komma hem skadefri varje dag